Åh, oh, tjena snygge. Tjena. Ja, ah, ska vi ligga? Ja, nu ska vi. Åh, oh, ja. Åh, jag vill ha senap. Vad vill du ha? Jag vill ha ketchup och gurka. Åh, vad skönt. Gurkan, hur kommer den ha? Gurkan i. Fan, tappar jag igen. Och där åker vi iväg. Ja, det var kåren för kioskan.